God morgon. Nu är det fisketillsyn Vättern på tillsyn. Idag ska vi ut på en runda runt Vättern och kika lite på landfisket. Se om vi ser några båtar som möter som vi kan köra landningskontroll på. Och vi, det är jag, David Solstorm, jag på Länsstyrelsen Jönköping och Marcus Nilsson, Länsstyrelsen Jönköping. Så ni ska få hänga med runt en sväng. Ska vi se vad vi hittar. Ska vi kolla lite med folk också ifall de vet vad svenska fiskeregler är för någonting. Det kommer till en uppdatering där. Men häng med, får vi se. Och vem vet, vi kanske rent av hittar en tjuvfiskare. Det hoppas vi att vi inte gör, men ja, skulle det ske så får vi se vad som händer då. Så, då har vi kommit till Granvik. Vi kikar ju till hamnarna längs vägen. Och här såg vi att det var några båtar ute. I och med att det står några trailers här så vi kanske får möjlighet att komma tillbaka lite senare. Ja, vi brukar göra så. Då vet vi vart det finns anledning att komma tillbaka. Vi kör vidare. Nu är vi nere vid Jäknasundet, norra Granvik. Och här står det en gammal informationstavla kvar så den ska vi passa på att byta nu ändå passerar. Just information är ju en av våra absolut viktigaste arbetsuppgifter inom fisketillsynen. Så här jobbar vi på många olika sätt, bland annat med informationstavlor. Många ställen som fiskar på är ganska otillgängliga. Man får dricka lite bergsget och ha vandrarkängorna på sig så man ska komma fram. Även om det är lite av en promenad så kan man hitta sådana här ställen. Man får vara helt själv och stå och fiska. Perfekt vind idag. De där ute ser vi, där kommer en trollbåt också. Fantastiska platser. Jag heter Erik Skuld. Ja. Kommer från Kumla. Jag heter Andreas Ale och kommer också från Kumla. Ja. Vi har varit på sidan 7 gånger. Nej. Ja, förra säsongen. Ja. Så vi är väl relativa nybörjare på det här fisket. Ja. Men kolla Ja. vad vi har om dagarna. Ja. De här var en bra investering. Ibland är det liksom i skuggpartier. Livsfarligt alltså. Ja, jag höll på. Det är enda gången som jag har känt att shit. Och då gick det sjö av. Ja, men om du är själv på andra sidan ute och fiskar och går i, det är inte alls säkert att du kommer upp igen. Nej. Nej, där ska man ha respekt för. Ja. Helt klart. Ja. Men nu tar ni reda på fiskereglerna då. Vart hittar ni dem? På internet? På internet? Ja. Har ni hört talas om svenska fiskeregler då? Nej. Nej. Nej, men då låter vi Malin berätta lite om svenska fiskeregler som precis har kommit en uppdatering till här. Ja. Svenska fiskeregler är ju en webbsida där du kan hitta information om fritidsfisket. Och där finns också en karttjänst där du kan gå in och hitta mer detaljerad information om det du söker. Svenska fiskeregler riktar sig ju till fritidsfiskare som vill fiska i de 5 stora sjöarna eller på kusten. Men första gången du besöker Svenska fiskeregler så kan det vara bra att du tar till dig de här tipsen som finns från start. Det blir lättare för dig att hitta den information du är ute efter. Den nya versionen är mer mobilanpassad. Användaren kommer ju märka skillnad att de kan filtrera på ett bättre sätt mellan art och redskap. Du kan lättare dela med dig av en sökning du har gjort. Du kan lättare både i förväg men också när du är ute på plats och vid fiske kunna se vad som gäller. Och samtidigt så är reglerna uppdaterade med den säkerheten. Det är en bättre säkerhet kring att du faktiskt får rätt information. Men vill man fiska i andra sjöar så kan man gå in på fiskekartan.se. Där kan du hitta information, men det är information som fiskevårdsområdesföreningarna själva lägger ut. Men vi som förvaltare vill ju att de som fiskar ska ha lätt att göra rätt och att det ska finnas fisk kvar att fiska imorgon, även imorgon också. Och så var det där med man ser skillnad på lax, öring och röding. Vi har med oss Ove Johansson, charterfiske.se. Precis. Väldigt duktig och känd guide. Han ska hjälpa oss lite med att se skillnad på laxfiskarna i Vättern. Ja, diskussionen. Så han har kommit in här med du får förklara själv vad det är. Ja, den första fisken som ligger här, det är ju en jättefin vätteröring. Och det ser man ganska enkelt på både huvudform, alltså hur huvudet är utformat, och även då om man vill gå in på minidetaljer så är det ju ögats placering till förhållande till käkvinkeln då. Ögat sticker ju liksom innanför
slutet på käkvinkeln en bra bit. Då. Sen har vi också liksom, vad ska man säga då, just det, pricksättningen ska man inte titta för mycket på, för det kan variera jättemycket. Vi har ju jättemånga fina bäckar och åar i vatten som liksom genererar öring, och de kan se väldigt olika ut. Så om man tittar på att det är mycket prickar och så, det brukar inte lägga någon större verksamhet, utan man ser framförallt huvud, öga, kroppsform och sen stjärtfenan. Då ser man liksom, nu har vi dratt ihop, men att den är tämligen ganska rak. Laxarna får ju en mer V-formad stjärtfena. Men det här är en klocka, alltså här tycker jag att det inte finns någon direkt utrymme för misstolkning, tycker jag. Men nu har jag sett många fiskar, men så är det. Det är en klockren jättefin öring. Nej, så ser man skillnad på den. Sen när man tittar, om man har liggande bredvid den, kan man också se på stjärtsporen. Ja, precis. Att de är olika. Ja, precis. Den är lite kraftigare. Ja. Och så har du en annan fisk. Ja, sen har vi ju den storväxta fina vätterrödingen här då. Den är ju, tycker jag ju då, är väldigt lätt att se skillnad på. För här har vi de här vita fenkanterna. De finns ju alltid. Nu är den här fisken lite blek. För den har åkt lite båt. Ja. Men man ser framförallt här på analfenan liksom hur vita det är, och bukfenorna, de här vita fina kanterna då. Men det är viktigt att komma ihåg där att man kan inte bara gå på prickar och... Nej, absolut inte. Utan man får titta lite mer på helheten. Och sen som sagt, vi har ju nu då ögats placering, förhållande till käkvinkel, huvudets utformning. Och sen har vi ju då stjärtspolen och stjärtfenan. Så det är ju ganska många grejer att titta på för att kunna särskilja öringen och laxen då. Ja. Kanon! Vi tackar för den. Varsågoda! Så, då börjar dagen ta slut. Vad ska vi säga om den här dagen, Marcus? Ja, vad ska vi säga? Vi har ju varit runt hela sjön i princip. Tittat på såväl landfiskare som landningskontroll på trollingbåt. Och glädjande nog så har vi inte hittat någon som har brutit mot reglerna idag. Nej. Fin dag. Många trevliga möten med fiskare. Ja, väldigt många trevliga möten idag. Det får vi säga. Men är det någonting möjligen vi ska skicka med, då är det väl att det är lite för många som är dåligt pålästa. Det finns en hel del som inte kan reglerna riktigt. Men där har vi ju svenska fiskeregler nu att gå in och titta på, så det kan vi väl rekommendera att man gör. Och det ska man väl också veta att när man åker ut och fiskar så är man skyldig att känna till alla fiskeregler. Men om inte annat så får vi tacka för idag. Och tack alla trevliga fiskare. Det har varit en bra dag på jobbet. Nu är det mörkt. Och Melodifestival snart. Så är det. Tack och godnatt. Tack för idag.